sen då. Ta en hammare såklart, ja. Weppa! No probs. No probs. Hej och välkomna till en video. Jag la upp en så här frågepoll på min Instagram. Och så här tänkte att jag skulle svara på lite frågor i story. Men då insåg jag att vad tusan jag gör en YouTube-video om det istället, för då finns det ju liksom kvar. Och det här gör vi i samband med att vi fixar en bordsskiva som vi ska ha här inne i tältet. Med sån här marockanskt kakel. Och svara på frågor samtidigt. Det blir liksom dagens video. Ja. Vi kör! Får man inget vin. Det är vrång, kan jag säga. Det här är faktiskt en av frågorna som jag har fått in. Jag läste den nyss. Om vi bråkar. Vi kanske ska börja direkt. Bråkar ni mycket? Nej. Gör ni. Så mycket bråkar ni. Vi tjafsar en del. Eller vi blir så här oense. Oense. Nej, Robin. Oense. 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 Ring din mamma. Robin är en liten ordpolis. Nej, jag gillar att vara grammatiskt korrekt. Grammatiskt korrekt. Grammatiskt. Du skämtar. Du skämtar. Jag har lärt mig ett ord genom våra 8 år tillsammans. Ja, vilket är det? Obligerad. Det är ungefär sådana ord jag drar med. Alltså först och främst måste man liksom lägga de här på rätt, i rätt mönster. Rätt och rätt, det finns inget rätt och fel, utan i något som känns bra. Vad sägs om detta? Det känns spontant. De här tre ligger i ett mönster. Men det är inte dem. Få bort någon av de tre. Så här ligger det till. Jag har väl mätt fel. Så den är liksom för bred. Det är så typiskt mig. Men så vi kör en liten frågestund. Ska vi gå in någonstans och sätta oss, eller blir det väldigt kyligt? Oj! Gå in här. Eller? Eller där? Vi kommer bara rulla ut det. Man går in och så kommer man ut. Jag tror att jag förklarade det här i förra videon. Nej, men vi har tänkt att det här är plant liksom. Och sen så kommer trallen upp. Och blir plan. På riktigt. Nu på söndag, va? Ska vi ta bort tältet och göra om det. Och liksom plana ut. Okej. Okay. Jag tänker så här. Att vi kör de vanligaste. De som återkom. Det är väldigt mycket frågor. Vi kör de som liksom återkommer mest. Så lite så här vanligaste frågorna. Fråga nummer 1. Hur gör ni med toa och dusch när ni bor i vagnen? För det första är ingen vagn. Vi har allt i våran bil. Vi har el. Vi tillverkar vår egen el med hjälp av solpaneler på taket. Vi har rinnande vatten. Vi har värme. Vi har allt förutom toa och dusch. När vi står här så har vi ett servicehus. Med toa och dusch. Tvättmaskin. Diskmaskin. Nej. Nej. Men sen när vi åker runt. Helt ärligt så har inte det varit ett problem. För att man träffar folk som har dusch och toa. Man badar i sjö eller hav. Och tvättar sig. Man tar en dag i taget och det löser sig alltid. Man kan gå på toan ute i skogen. Det finns offentliga toaletter överallt. Det har också hänt att vi har bajsat i påsar. Och gått ut. Och slängt det. Som en el perro. Alltså förlåt, men jag vill bara vara dryg. Jag får inte vara dryg. Nej. Antar. Vi drar ner byxorna. Ja. Och trosorna. Nej.
Robin tar inte av sig kalsongen. Han tar ut den ur det här lilla hålet. Den lilla minningen som finns där. Marken ni står på, är den arrenderad? Eller äger ni den? Nej, vi äger inte den här marken. Vi hyr den, eller arrenderar den av ägaren. Gud vad jag skulle ha målat upp det här svaret lite mer. Det är alltså de som äger yogahuset som har hyrt. Samma mark. Vi står ju snett bakom yogahuset kan man säga. Mm. Det är ett pensionat det här. Mm. Så det är husvagnar här. Och vi betalar lite för att få använda deras el och avlopp. Ja. Vad jobbar ni med? Jag jobbar med... Jag har en livsfilosofi nu för tiden. Då jag känner att jag kommer att bara göra det jag känner för. Och försöka leva på det så länge jag kan. Vi är väl inte drivna av pengar. Pengar underlättar, men det är så mycket viktigare att bara trivas med vad man gör. Och jag har hittills haft turen att kunna göra sånt som jag tycker är kul. Och gå runt. Jag gör lite samarbeten på Instagram för att kunna hålla på med den. Jag pyntar och fixar och hjälper andra företag att nå ut på sociala medier. Jag gör lite vad jag känner för. Vad gör du? Jag är marknadschef på ett företag. Går barnen i skola, förskola? Ja. Ja, det gör de. Det måste de ju göra. Dels för att Sixten har skolplikt. Han går i förskoleklass. Men det också underlättar väldigt mycket för att vi ska kunna jobba ordentligt för att sen kunna vara helt lediga när vi har dem hemma. Jag försökte länge att bolla jobb och dem samtidigt. Men det blir ju det här ständiga tittandet i telefonen. Och jag vill kunna vara 100% närvarande förälder när jag är med dem. Och 100% jobbomaliga när jag jobbar. Det blir en liksom hårfin gräns där som har varit lite av ett problem ett tag. Men nu har vi väl kommit fram till en ganska bra lösning. Tänker ni åka runt något i sommar? Jo, vi kommer åka runt så länge man får det. På grund av coronabajset. Förra sommaren åkte vi ju bara runt. Då hade vi ingen fast plats alls. Och kände att vi saknade lite att ha någonstans att komma tillbaka till. Nej, men vi saknade ju någonstans att kunna bjuda hit folk. För vi har alltid varit lite så. Ja, men folk har hängt hemma hos oss liksom. Men i somras så kände vi oss. Vi träffade ju folk hela tiden. Men vi kände oss ändå lite ensamma. För det kändes som att vi bara kom hem till folk. Exakt. Vi var gäster hela tiden. Så nu känner vi att vi bara vill skapa någonting där folk bara ska känna att man kan komma och gå som man vill. Men vi kommer fortfarande åka runt så länge vi får. Hur blir det med ert sexliv när ni bor i bilen? Så det här, det är så jävla många som frågar det här. En av mina vanligaste frågor jag får så här. Hur vi ligger med varandra när vi ligger i en säng. Ligger folk bara i sängen? Det gäller att vara innovativ. Sen så säger inte jag att vi har... att vi vidgar samlag. Vidgar? Säger man inte så? Idgar? Vidgar är ju liksom bredda. Alltså vi ligger väl lite jämnt. Men vi är ganska bra på att hitta tillfällen. Vi kanske kan nämna det där. Ska vi gå in på detalj. Har Hedda och Sixten några mellannamn? I så fall vilka? Sixten heter Sixten Bror. Efter Robins... Morfar. Jag heter också Bror. Hedda heter Hedda Sol. Efter ingen, utan bara för att vi tyckte att det passade. För att hon kom som en liten solstråle när allt i våra liv var som allra mörkast. Om man skulle sätta mellannamn på Hedda idag, då skulle man inte valt sol. Hur hittade ni stället som ni bor på? Via Airbnb faktiskt. Vi var ute och åkte hela förra sommaren medan vi hyrde ut vår lägenhet. Så då var vi liksom, då hade vi ingen fast plats. Sen kom vi tillbaks till vår lägenhet, kände typ sekunder vi klev innanför dörren att bara, nej, vi måste härifrån. Så vi sa upp lägenheten utan att ha någon annanstans att ta vägen. Så hittade vi det här yogahuset och bara,
Oj, man kan hyra typ ett loft på ett yogahus några nätter om man vill i närheten av Söderköping. Hörde av mig, hej, kan vi komma och kolla? Går att hyra under en längre period? Han sa, vi är inte omöjliga, vi kom hit och på den vägen där. Kan vi få en tour på eran van? Vill veta allt om hur det är att leva i en van? Absolut, det är ju typ en video i sig. Det skulle vi kunna göra i nästa. Bara en fundering om tälten är vattentäta eller hur det funkar. Svar? Ja, de är vattentäta. Kommer ni att flytta in i yogahuset till höstvintern igen? Nej, det ser inte ut så. Loppet är väl inte kört, men det ser ut som att de kommer att ha verksamhet även på loftet. Vi försöker att titta på lite alternativ. Hoppade ni att köpa den stora bussen? Vi har inte bestämt än. Vi har inte fått några bilder. Vi väntar på bilder på den. Och jag tycker fortfarande att det känns som ja, och de tycker fortfarande att det känns som nej. Och vi fortsätter att inte prata om det en stund för att så här. Har ni tänkt att gifta er någon gång i framtiden? Det vore jättekul. Mm. Faktiskt. Vi pratar ju ibland om bröllop. Min pappa hade ett så här, en tvådagars festival när han gifte sig i ett cirkustält. Det missade ju du. Det var innan vår tid. Så det känns som att vi kommer ha något liknande. Återstår att se. Vill se en till sån här? Jag har sett att folk gör så här på YouTube. Vill se en till sån här video? Hit the like button. Nej, du är ju svensk. Kan du göra? Tumma upp klippet, klicka på prenumerera, lämna en kommentar, så kommer en del två på det här. Chip chop.